Marcus, ny vecka och nytt påtår. Hur mår du idag? Jag mår toppen. Härligt att höra. Jag mår också jättebra. Till skillnad från en dag i somras då jag mådde jättedåligt. Du hade lite ångest, eller hur? Ja, precis. Du skickade ju med mig lite sommarläslektyr. Ja, jag kanske inte skulle gjort det. Det kanske inte var snällt. Jag läste nämligen Europe 2031. Eller faktiskt, jag lyssnade på den i podcastformat. Och jag blev liksom riktigt sänkt av den. Så dels var det du, men även Judith Wolf som hade tipsat om den här. Jag kanske har förstört fler somrar, för jag har spridit runt den där lite på IVA också och skickat den till folk och sagt så här är sommarläsning, det här måste ni kolla på. Men jag ska säga, den var väldigt bra, för den fick mig verkligen att tänka djupt. Dels på det uppdraget som vi har här på Savantic, men också vad jag vill göra och liksom sådär, hur vi ska kunna förmedla liksom Europas roll i den här stora AI liksom transformationen som vi befinner oss i, inte minst från ett geopolitiskt perspektiv. Så vad är Europe 2031? Ja, man kan säga att det skrevs av ett team på 8 och den här gruppen består av forskare, investerare och strateger. Och det här är individer då som själva har byggt och finansierat AI-system och också rådgivit diverse europeiska ledare i de här frågorna. Och poängen med att skriva det här i att det är som en scenarioberättelse, så det är inte en prognos, men det gör liksom kostnaden av passivitet väldigt konkret och väldigt känslomässigt påtagligt, för den är skrivit lite så här romanformat eller vad man ska säga. Och det funkade verkligen på mig. Så resten av sommaren liksom funderade jag på så här: Europa behöver en tydlig förhandlingsbricka i det här spelet. Och vad skulle det kunna vara? Men vi länkar till den här berättelsen om det är någon som vill läsa den i sin helhet. Och det kommer kanske komma lite spoilers här också, men den tar ju avstamp i liksom 2025-2026 releasen av DeepSeek, och den är skriven av folk som har insikt i hur diskussionerna såg ut i EU-kommissionen och sådär. Så att den är ju också någon slags samtidsdokument där den börjar. Sen fortsätter den ju med en fiktiv berättelse. Men... Ja, precis. Och också eftersom den berättas, det som har hänt några år nu, berättas som en del av den här berättelsen, så är det som att man inser hur sci-fi och crazy mycket av det som vi har upplevt de senaste åren faktiskt är. Och vilken unik tid vi befinner oss i. Så det är en ganska snygg segway in i berättelsen, måste jag säga. Ja, verkligen. Och den handlar ju om egentligen då hur Europa förlorar förmågan att kunna bestämma sin egen framtid, kan man säga. Att liksom hur det här glider oss ur händerna eftersom vi halkar efter så mycket i världens viktigaste teknologi, AI. Och hur USA och Kina, de har sin kapplöpning, och där liksom USA till slut liksom köper upp europeiska bolag och tar makten. Precis, och den gör det väldigt tydligt då att det är väldigt viktigt att vi äger en eller flera förhandlingsbrickor i Europa. Och jag tänker så här, om man har en sån här förhandlingsbricka eller en hållhake, så blir man liksom en viktig bit av den här infrastrukturen. Man är liksom inte, vi kan inte bara säga, men vi är en stor marknad, vi har si och så många miljoner kunder. Det är inte intressant i det här läget, utan vi behöver ha någon pusselbit som är viktig för den här infrastrukturen, för att vi ska ha någonting att säga till om. Och så tänker jag också att den här hållhaken behöver vara liksom väldigt smal och specifik. Vad fick du för idéer då under sommaren? Liksom? Ja, men jag har faktiskt 4 stycken som jag tänkte att jag får synka med dig och se om jag blir något klokare. Spännande. Okej, så det första är ju då, alltså ganska givet då, Europa borde bygga en egen frontier-modell. Så en av de bästa språkmodellerna i världen borde Europa bygga. Det närmsta vi har är ju Mistral. Som ju ändå trots allt då, om man tittar på liksom investerade pengar och sådär, är en dvärg jämfört med de här giganterna i USA och Kina. Och hur funkar den då? Alltså den är väl helt okej, men om man tittar på benchmarks och sådär så ligger den ju ganska långt efter. Så jag tror inte det är någon som väljer Mistral för AI-modellens
förmågor. Nej, kanske precis. att den liksom kan mäta sig när det gäller vissa europeiska språk eller sådär, liksom mindre språk. Men jag tror att man väljer ju att använda Mistral från Frankrike för att man vill ha sina modeller i EU, för att man vill vara säker på att liksom EUs datalagstiftning och AI-lagstiftning följs till punkt och pricka, och för att man vill satsa på Europa. Liksom, det är ju den typen av kunder som de får. Ja. Skulle man liksom, om man skulle kasta pengar på Mistral, eller liksom, skulle det kunna lösa problem? Skulle de kunna liksom accelerera sin utveckling eller göra något bättre? Eller? Det är ju jättesvårt att veta, men jag ser egentligen ingen anledning till varför det inte skulle kunna vara möjligt. Sen handlar det ju inte bara om pengar, det handlar ju om talang, det handlar om att liksom få tag i de här chippen för att kunna träna riktigt stora modeller och sådär också. Och där har ju OpenAI och Anthropic och andra redan skrivit långa avtal med Nvidia och så vidare för att säkerställa att de får tillgång till hårdvaran. Så det är säkert många fler utmaningar. Det räcker nog inte med att man kommer med en jättestor plånbok. Okej, så just nu så är deras position så men vi är liksom det europeiska alternativet, din data stannar här. Är det liksom ett långsiktigt sätt att vinna på? Eller kan det vara någon slags hållhak eller någon slags säkerhet för Europa i det här? Alltså jag tror att det skulle vara jättebra om vi hade ett sånt labb, och det finns ju flera röster som har pratat om det. Bland annat också som har sagt att varför skulle inte det kunna byggas här i Norden? Vi har så otroligt mycket kompetens och talang. Varför ska inte vi kunna bestämma oss för att men nu startar vi ett sånt här labb här liksom, och vi har tillgång till billig energi och vad heter det, grön energi och så vidare. Men om man skulle börja från scratch, hinner vi komma ikapp om vi skulle börja nu? Det är svårt att veta, för de här kinesiska labben som har ändå lyckats bygga väldigt stora modeller, en del av dem verkar ju ha startat relativt nyligen, så att det verkar inte helt omöjligt att man skulle kunna liksom bygga upp någonting och komma ikapp, att man inte behöver gå samma långa väg. Sen har ju de då destillerat modeller och liksom gjort angrepp mer eller mindre mot liksom amerikanska modeller och så. Det tror jag är ganska svårt att tänka sig att typ ett svenskt bolag skulle ha som strategi att så här, vi ska göra saker som inte är tillåtna med amerikanska modeller för att försöka sno deras data. Det är väldigt svårt att tänka sig att man kan driva ett sånt bolag i Sverige. Men jag tycker ändå det här är en intressant väg. Jag tror mycket mer på att liksom satsa på Mistral eller göra något sånt än att göra ett så här EU gör ett jättestort projekt där vi lägger massvis av EU-pengar för att forska och bygga upp en ny någonting. Liksom. Så du tänker att det måste vara privat kapital? Ja, jag eller? tror att det måste vara privat. Däremot så tycker jag en intressant möjlighet skulle ju vara att använda den offentliga sektorn i Europa och säga att i alla upphandlingar av AI-verktyg, i allting sånt, så måste det vara europeiskt. Så det skulle ju skapa en enorm marknad för Mistral och kanske tillräckligt mycket marknad för att ett antal andra aktörer skulle vilja lägga jättestora investeringar och ge sig in i det. För att då blir det så, men vi kommer köpa det bästa europeiska alternativet. Vi kommer inte att köpa någonting från Microsoft eller Google eller Anthropic eller någon annan. Och då tror jag man använder liksom EUs muskler på ett bättre sätt än om man skapar ett stort forskningsprojekt eller något statligt initiativ. Liksom. Men gör man också då Mistral eller vem det här nya labbet lite lat då? Alltså, de behöver, det finns ju massa sådana risker. Edge, liksom. Men jag tror ju liksom, USA skulle ju inte tillåta att offentlig sektor köpte kinesiska tjänster. Nej. Liksom, utan de måste köpa sina tjänster, och i Kina så kommer de att pusha för sina egna tjänster. Och så här, medan i Europa så använder vi mest amerikanska grejer. Så behöver vi ju inte göra. Nej. Och alla de här pengarna som vi lägger, det blir ju ganska mycket pengar från hela den europeiska marknaden. Går ju till att bygga de amerikanska labben så att de blir starkare. Så att där tror jag, det hade nog kunnat varit en strategi. Okej, så eventuellt så antingen så kan man fortsätta att satsa på Mistral, men då helst att från privata aktörer, och kanske ett sätt att ge privata aktörer mera liksom kött på benen att våga göra det är att man säger att Mistral eller den ledande frontiermodellen får access då till europeisk infrastruktur. Så då vet man att man säkrar en viss marknad. Sen tror inte jag, Claude hade ju aldrig blivit så bra som det är om inte konkurrensen hade funnits med OpenAI och ChatGPT. Så att liksom, man vill ju inte ha en aktör i Europa, utan man vill ju att det ska finnas fler aktörer. Så att det blir konkurrens. Okej, men spännande. Jag
jag skulle verkligen vilja se mycket privat kapital i Europa gå samman och bara så här, nu ska vi sno den bästa liksom, talangen och bygga någonting själva. Liksom. Vi vet ju att många på de här stora labben, vi har ju sett att de redan börjat hoppa lite hit och dit. Liksom. Kanske att det är några med europeiska rötter som känner att det här är faktiskt ett meningsfullt jobb för mig och skulle vilja komma hit om man ändå skulle kunna betala dem bra löner och allting. Ja, alltså kollar man på Google och liksom egentligen vilket som helst av de här labben så finns det ju väldigt många europeer där. Så det är ju inte så att talangen inte finns i Europa. Nej. Och det händer ju väldigt spännande saker. Dels på Mistral i Frankrike men också i London med alla som jobbar på DeepMind där och så vidare. Så det finns ju jättemycket duktiga både ingenjörer och forskare som är europeer. En hel del av dem är ju fortfarande i Europa. Många har åkt till USA. Man kanske kan locka tillbaka dem och, så här, och skapa riktigt fina incitamentsprogram och så för att liksom bygga upp det här på riktigt. Det vore ju ändå väldigt, väldigt fint. Okej, men jag har ju tänkt lite kreativt då i sommar. Okej, så scenario 2 då, det är att vi har ju massa pengar i Europa, i alla fall om vi slår ihop alla våra påsar och sådär. Skulle vi då kunna köpa ett betydande stake i ett ledande labb? Så att vi går in och köper en 5-10% av OpenAI eller Anthropic eller någonting sånt. Skulle det kunna vara ett alternativ? Så jag tror inte det skulle påverka så himla mycket. För i alla fall om man tar Anthropic och OpenAI, för de har ju lite liksom byggt upp en struktur för att så här, ja, men det ska inte vara så lätt att styra dem kommersiellt. Utan nu kommer jag inte ihåg exakt hur det ser ut, men det är ju liksom typ en stiftelse som ska styra inriktningen för vad heter det, OpenAI, och nu har det varit en massa turer kring det där, så jag vet inte riktigt om det fortfarande är så eller om de har lyckats krångla sig ur det där. Och på Anthropic så har de någon slags sånt där leaderboard som då du kan köpa aktierna men du kan inte köpa in det i bestämmandet för den långsiktiga liksom, riktningen. Sen tror jag 5% skulle vara alldeles för lite. Man skulle behöva köpa typ 50% av någon av de där labben eller någonting sånt för att liksom verkligen känna att Europa har en påverkan. Jag menar, det har ju ändå redan pratats om liksom, att den amerikanska regeringen skulle köpa in sig i OpenAI. Jag vet att då viftades som Altman med en 5% i stake i det. Jag vet att vissa säger att det egentligen är ett räddningspaket i så fall. Liksom, att man liksom hjälper dem att flyta vidare lite. Men jag vet inte, tänk om han skulle komma till Europa och be de europeiska ledarna om det, skulle det vara ett alternativ? Tror att de skulle jag tror ju ändå att det är fler och fler europeiska ledare nu som börjar vakna. Så att någonting borde ju hända. Liksom. Och jag tror faktiskt att vi i Sverige kan ha en oproportionerligt stor möjlighet att påverka det här tack vare att vi har alla framgångsrika AI-bolag som kommer ut ur Stockholm. Så liksom, vi är ju i topp i världen. Liksom. Och även med då alla bolag som knoppas av och kommer från olika startups relaterade till Klarna och så vidare. Så vi har ju ett ganska spännande liksom, nätverk här under också. Så att på det sättet skulle nog Sverige kunna ha en stark röst och säga att men vi har alla kompetenser, vi har alla förmågor. Men det behövs ju en plan och man behöver ju få ihop alla de här länderna och EU är ju spretigt. Ja, det är min oro liksom, att vi sitter och det här klassiska liksom, EU skapar regler kring grejer men inte så mycket action och inte liksom, det finns inte i framkanten av att driva den tekniska utvecklingen. Men ett annat alternativ är ju att pengarna skulle inte komma alls från EU eller från staten utan att det här är liksom privata. Wallenberg-familjen till exempel förstår ju jättemycket värdet av AI och vill göra saker. Vet att de som ligger bakom Lidl till exempel gör ju nu enorma investeringar för att bygga cloud-lösningar som är europeiska och så vidare. Så det finns ju olika familjer och aktörer och så här ute i Europa som ser det här. Så kanske om man kunde liksom få ett gäng av dem att gå ihop så hade det nog kunnat hända saker fortare. Det skulle vara fantastiskt. Och det som ändå är positivt är att jag tänker att de här AI-labben, de är ju liksom öppna för ovanliga ägarupplägg. Vi har ju, liksom, det finns ju alla möjliga sorters olika sätt som de hittar pengar och sådär. Så att jag tänker att det kanske inte är ett helt dött lopp att göra någonting sånt. Sen undrar jag hur investerarmarknaden kommer att se ut. Alltså, det känns ju som att alla lite ändå går och väntar på så här att bubblan ska spricka och så här, när händer det? Och, alltså, på lång sikt kommer det bli jättebra, men vad händer på kort sikt? Så det är kanske inte så lätt att få investerare i Europa som ju traditionellt sett har varit mycket mera
försiktiga med högriskinvesteringar än vad amerikanska investerare har varit. Att liksom öppna plånboken och satsa på någonting sånt här just nu i Europa. Ja, men spännande. Det är ju intressant att det ändå pratas om det då på ett sätt från ett amerikanskt perspektiv med OpenAI. Men det här med Europa är ju lite annorlunda. Men du hade tänkt fram den här till scenarion, eller hur? Ja, det här har diskuterats ganska mycket. Och det är att vi skulle kunna bygga datacenter snabbt. Vi har i vissa delar liksom tillgång till billig energi. Sverige har ett svalt klimat, vilket också är väldigt positivt när man bygger datacenter. Och sen skulle vi bygga massa datacenter som de behöver den här computen till. Och så säger vi så här, om ni ska få våran compute, då vill vi ha access till era frontier-modeller. För det byggs ju datacenter redan nu. Inte minst i Norge har det byggts en jättestor i Spanien också. Men man lägger liksom inte in de hållhakarna från start. Nej. Utan man bara, varsågod Facebook, kom och bygg här. Men man säger inte så här, vi måste ha access till era bästa modeller eller liknande. Och det tycker jag att vi borde vara tydligare med och kanske accelerera, säga att det är vår strategi. Vi kommer vara världens compute i den här stora, man brukar prata om en liksom AI-tårta, liksom. En viktig komponent i det här. Det är ju ett lager där man så att säga slänger in massa pengar, så får man hårdvara och så kan man liksom bygga någon slags stake. Idag är det en ganska liten andel av den totala mängden compute som finns i Europa. Så jag vet inte, jag har inte i huvudet liksom hur många procent det är, men det är en mycket mindre del än vad som finns i USA och Kina. Så det är ju ett race att komma ikapp i så fall, och man måste få tillgång till det här. Om liksom hårdvaran tillverkas av amerikanska eller kinesiska aktörer eller Taiwan då. Men då hur kommer vi åt att vi får köpa en så stor andel av det här att det här liksom räcker som stake? Jag tycker det skulle vara spännande om man kunde vara lite mer specialiserad, för att liksom bygga datacenter kan man göra var som helst i världen. Så här, och visst, vi ska göra det, och det är nog klokt att ha liksom en plan kring liksom vissa motprestationer och säga att men ni får träna era modeller här, men då ska vi också ha tillgång till dem. Men jag tänker att det finns andra saker då, som till exempel rare earth metals kanske, som verkar kunna finnas bland annat i Sverige. Det finns i Ukraina också, det finns på vissa liksom platser i Europa. Om man kunde bli duktig på att utvinna det, då är det ett alternativ som kanske är mer attraktivt än att skaffa rare earth metals från Kina för USA. Så det blir ju ett starkt förhandlingskort i så fall. Ja, just alltså säga att men ni får inte tillgång till det här, ni kan inte tillverka några chip, eller tillverkas det chip av de här rare earth metals, då måste allting som tränas på dem liksom bli tillgängligt i Europa eller någonting annat, alltså någon slags upplägg kring det. Och sen har vi ju ASML som liksom har teknologin för att tillverka. Kan du inte berätta om ASML? Det är ju ett nederländskt bolag. De har då teknologin för att bygga maskinerna som sen framställer de här AI-chippen. De är enda i världen typ som kan bygga de här maskinerna. Ja, det börjar väl dyka upp lite. Deras aktier skakade lite grann och lite sådär, för att det har dykt upp ett kinesiskt bolag nu som har en liknande teknologi liksom. Och som också är väldigt avancerad. Så att Kina försöker naturligtvis också skaffa sig den här teknologin. Men där tror jag ändå att det finns ju liksom, om man sitter på någon pusselbit som är mer unik så det här finns bara här. Rare earth metals är ju också, det är ju en massa olika metaller. Så man kan ju bli specialist på en av de metallerna och säga att men den här är vi bäst på. Det finns bara från Sverige eller svenska gruvor med den här kvaliteten eller vad det är för något. Ja, och vi har ju en lång historia av gruvindustri och så här som vi är duktiga på. Så. Precis, och då att vi hela tiden ställer motprestationer. För jag tror att det är det här som händer. Vi bygger så här fina, detta Stargate tror jag det heter, i Narvik, det här fantastiska datacentret. Men sen har vi inte vi ställer inga krav. Eller du vet så här... Alltså det som jag tror verkligen är det vi borde satsa på, det är ju fysisk AI. Ja. Att liksom, hur kan AI användas i industrin, i liksom fysiska tillämpningar. Och då pratar jag inte bara om robotar utan liksom alla typer av, där du har sensorer som mäter fysisk verklighet och någon typ av aktuatorer eller någonting som agerar i den här verkligheten. Ja, och det skulle ju verkligen gå hand i hand med Europas liksom
industri, eller liksom vår industriella bas. Exakt, på något vis. och vi har jättefina ingenjörer, vi har jättestarka industribolag. Här har vi en massa fördelar. Den fronten är på väg att öppnas nu. Liksom. Det finns ingen som leder eller vinner i den ännu. Nej. Vad behövs då för att göra det? Vad skulle behövas? Ja, det är en jätteviktig fråga. Och jag är med nu i en arbetsgrupp på IVA som håller på att titta på det där. Ja, vad är IVA nu igen? Ingenjörs- och vetenskapsakademin. Som håller på att titta på det bland annat. Då. Så att jag försöker engagera mig i det här, försöker knyta liksom kontakter med så mycket industribolag och så vidare. Och vi på Savantic jobbar jättemycket med fysisk AI och sådär. Så att jag tror att vi har inte alla svaren ännu på hur man ska göra. Men definitivt så handlar det ju om att vi måste få mer mod hos de industriföretagen som vi har att använda de här teknologierna och testa dem och liksom implementera dem på riktigt och inte bara köra liksom proof of concept och sådär. Så att det handlar ju om att industrin måste leda här. Men ger det oss en hållhak eller förhandlingsbricka i den här AI-pyramiden eller tårtan eller ett lager i den tårtan, bara att vi kan applicera den väldigt väl? Nej, om man ser det här som den här bara generativa och det leder fram till jättestora språkmodeller. Men ja, om man ser nästa generation av den här teknologin, nämligen att vi har ju optimerat allting som handlar om information och det är det vi håller på att göra nu och det är alla white collar arbeten, liksom, kontorsjobb som är hotade och så vidare, där vi kan optimera och effektivisera och sådär. Men AI tillämpas fortfarande väldigt lite ute i den fysiska verkligheten där mänskligheten har alla sina största utmaningar egentligen. Alltså energi och infrastruktur och vad heter det, mycket av suveräniteten handlar om det. Logistikutmaningar, utsläpp, klimat, alla sådana här saker. Så att om vi i Europa kan bli riktigt bra på det och liksom bygga de nya stora AI-labben för fysisk AI, då kommer vi kunna säga att men vi har någonting som inte ni har. Vi är jätteduktiga på att bygga framgångsrik industri och robotisering och alla sådana här saker. Ni har jättebra språkmodeller. Det är klart att vi ska liksom sälja tjänster till varandra. Ja, precis. Vi är jättebra på sensorteknik eller computer vision. Eller så istället för att liksom springa efter och försöka vinna det loppet som de redan leder med flera mil, så kanske vi kan se till att vinna i det här loppet som inte riktigt har startat eller precis har startat. Men jag har ju ännu ett till. Ja, vad spännande. Scenario 4, eller vad blir det? Ja, exakt. Och, precis. Man kan säga så här, en annan idé då som jag har är att, eller som har diskuterats mycket, det är ett gäng så här lite mellanländer, eller vad man ska säga nu. Så i Europa kan man säga att det enda landet egentligen som har en sån här kritisk infrastruktur idag är Holland, Nederländerna med ASML. Men så är vi liksom ett gäng olika länder globalt som ändå har stora marknader och är... Ja, men vi är viktiga på våra sätt. Liksom. Men skulle vi kunna liksom, bygga en allians med andra länder som sitter på viktiga pusselbitar, så jag tänker typ EU då med ASML, det är ett Sydkorea som också är ett, så här, lite, liksom ett mindre land som är hotat, som har minneskretsar, Kanada etc. Liksom. Japan måste vi samarbeta med. Jag dels älskar Japan, men sen Japan och Sverige ligger ju otroligt långt fram innan en robotik. Just så att liksom, om man tittar på ABB och i Japan med KUKA och alla de här bolagen. Så att jag tror absolut att vi skulle kunna samarbeta inom det området. Och de har stålindustri där också. Och så där. Det finns flera saker. Så liksom att vi bygger... Fordonsindustri. Vi tittar liksom bortom bara EU och de här länderna som är geografiskt nära. Men också så här, vilka andra är där ute i en liknande sits som också behöver kroka arm med någon för att få mera... en bättre förhandlingsbricka helt enkelt. Jag tror att det finns en otrolig möjlighet nu eftersom det är inte jättekul att vara allierad med USA. Liksom. Nej. Utan ofta behandlar de sina alltså typ Putin eller Xi Jinping bättre än sina allierade i Europa. Så att det är väl en jättebra chans och jag tror att Kanada känner ju det här jättestarkt. Att men vi får tullar och allt möjligt nu. Vi har alltid varit kompis med USA. Men nu är vi inte kompisar längre. Så nu kan vi samarbeta med andra. Och Kanada är ju faktiskt väldigt långt fram inom AI-forskning. Och det finns ju ett fint samarbete nu också genom AI Sweden med Toronto och sådär. Så att jag tror att här finns det nog goda möjligheter att samarbeta mer och knyta allianser. Ja,
men kanske att det här ska jag säga, är också en av rekommendationerna som kommer i den här rapporten. Vi borde liksom knyta starka allianser, men tänka också bortom EU. Liksom. Vilka är de här andra? Indien är ju också en otroligt viktig och stor spelare som liksom seglar upp successivt. En gigantisk marknad. De har också väldigt bra universitet med många duktiga ingenjörer som kommer ut och sådär. Också ett spännande land då. Så att vi liksom tillsammans då bygger och kräver tillgång och skapar lite flaskhalsar för amerikanerna och kineserna. För att liksom, återfå våra makt och inte helt enkelt ha vår suveränitet någonstans, handlar det om till syvende och sist. Liksom. Definitivt så behövs det en strategi. Okej Marcus, så du har fått 4 scenarier av mig. Du gav mig ytterligare ett 5:e som var det här med fysisk AI. Om du skulle liksom försöka göra en förutsägelse, en liten prediction framöver. Ska vi liksom bygga en egen modell? Ska vi köpa stake i ett amerikanskt bolag? Ska vi bygga datacenter och kräva tillgång? Eller ska vi bygga en allians med andra medelmakter? Eller fokusera på nästa teknologi, den fysiska AI:n? Vilken tror du faktiskt är den vinnande strategin? Och är det någon av de här? Jag tror starkt på att det här med fysisk AI ändå kommer att hända. Och att Europa har god chans att lyckas inom det här området. Jag tror att det kommer att hända. Jag tror inte vi kommer vara lika naiva när det kommer till byggandet av datacenter också. Så någon typ av liksom motkrav eller liknande tror jag är rimligt att tro att det kommer att komma. Okay. Sen får vi se exakt liksom hur det blir formulerat och så vidare. Men jag tror liksom vi kommer behöva samarbeta bättre och det kommer vi nog lyckas med. Jag kan också ge en lite mer negativ prediction. Och det är att jag tror att EU kommer att göra någon typ av liksom, vi tar EU-pengar och satsar på någonting för att bygga ett stort liksom, statligt styrt eller liksom, överstatligt projekt kring det här på något sätt som kommer att misslyckas. Det tror jag. För att jag känns som att det är i riktningen. Liksom. Det är lite så man resonerar inom EU. Att, men hur kan vi skapa ett nytt stort program som är med en massa pengar liksom, från de här olika delstaterna och försöka göra något. Och så blir det en väldigt tungrodd grej som inte alls kan hålla det här tempot som en massa AI-labb klarar av att göra. Nej, precis. Men jag vet inte, det finns ju flera liksom, aktörer nu, även om inte Storbritannien är med längre och London och hela den här hubben är med liksom, i EU längre, så har ju de vaknat ganska mycket och ser många av de här grejerna och ser också att liksom, samarbetet med USA inte funkar så bra. Nej. Så de har ju vänt sig lite tillbaks till Europa. Och där finns det ju väldigt mycket kompetens. Och sen har vi Paris och så har vi uppe i Sverige här och i Stockholm framförallt massa talang och så här. Så att det kan ju också börja hända saker som inte sker på EU-nivå utan som kanske sker mellan de här länderna som har kommit lite längre. Vad behöver vi från EU då? För att jag vet inte, kan de på något sätt accelerera det här eller liksom gynna det? Det absolut bästa och som jag ändå känner är hyfsat troligt att det skulle kunna hända är ju att man jobbar med det här upphandlingsverktyget och ställer vissa krav att men om du ska upphandla det här och det här så ska data finnas i Europa eller det ska vara europeiska bolag eller det ska vara en viss ägandeandel europeisk ägandeandel i ett bolag för att de tjänsterna ska vara tillåtna att användas i offentlig sektor eller att de ska få vara med i en sån upphandling. Det hade ju varit jättebra tror jag. Ja. Okej, så den som vinner är fysisk AI, är det du säger? I stort sett. Fysisk AI och sen att skapa en egen marknad. Ja. Och sen på något sätt, det är väl också liksom en liten blandning av allting. Vi måste väl också kanske jobba med de här andra mellanmaktsländerna. Alltså det är ju inte en dålig strategi. Man kanske måste göra lite allt på en gång. Och om vi ska bygga ett nytt datacenter, då får vi ha lite motprestation och kräva tillbaka liksom. Vi kanske inte ska vara så... Jag tror inte att vi är så naiva längre. Men vi kanske behöver liksom... Jag tänker på Kina som de gjorde att om du vill etablera en fabrik i Kina då måste du starta en joint venture med ett kinesiskt bolag. Och det måste vara liksom 50-50 ägande. Så startar du det nya bolaget och där bygger du din fabrik. Just det. Och IP:n måste finnas i Kina liksom. Som det här gemensamt utvecklats.
Och så har ju de byggt upp sin industri och kommit ikapp. Vi kan ju faktiskt göra något liknande nu och säga att ja, men ni får absolut liksom, lägga er compute här i Europa. Men då måste tillräckligt mycket av IP:n hamna här, eller liksom, ni måste göra det genom ett gemensamt ägt bolag. Microsoft får inte bara bygga ett datacenter, utan det ska ägas gemensamt med något europeiskt och så vidare. Alltså olika, den typen av strategi tror jag, den har ju funkat för Kina. Varför skulle den inte kunna funka för oss? Det skulle väl vara om man ville bygga i Kina för att det var så mycket billigare arbetskraft där. Ja, men det var ju det. Men här har vi billig energi och tillgång till liksom vatten och sådana saker, så, till exempel. Ja, men spännande. Jag känner mig ändå lite mer optimistisk nu. Det finns ju många vägar ut. Jag tycker inte att man behöver gräva ner sig helt. Och som vanligt så här, framtiden är ju inte någonting som händer, utan det är något som vi skapar. Och alla har ju liksom, alla kan ju gå ut i världen och predika och prata om det här och känna liksom att jag kan inte göra allt, men jag kan göra någonting för att göra liksom en bra förflyttning för Europa. Och det finns ju jättestarka och fina krafter också med Norrsken och i startup-communityn. Jag upplever att var och varannan person man träffar som bygger någon typ av bolag gör det med en vision om en bättre framtid, och som inte handlar om så men vi ska sälja mer av ABC, utan att vi ska skapa en värld som faktiskt är bättre. Och jag tror att det skulle vara väldigt olyckligt om Europa inte fanns med i diskussionen om hur det här ska utvecklas långsiktigt, hur den här teknologin och samhället ska byggas. Så det finns alla skäl att vi ska trycka gasen i botten här och försöka lyckas inom det här området, för att vi behövs. Ja, och vi har ju faktiskt en sjukt trevlig hörn av jorden, eller hur? Jag tycker att vi har lyckats väldigt bra med liksom våra demokratier och liksom kapitalism på ett bra sätt, och vi har ändå sociala strukturer som håller upp och jag vet inte, en bra balans som vi ska värna och också som vi ska försöka växla upp in i framtiden. Helt klart. Och med de orden tänker jag att vi avslutar den här dagen. Tack Marcus för den här diskussionen, det var jättespännande. Tack Charlotte, superkul. Tack. Och om du som har lyssnat har gillat det här avsnittet, så följ oss gärna på Spotify eller den kanalen du är på. Och så får du också gärna följa oss på LinkedIn, där vi också lägger upp saker ganska ofta. Tack för idag! Hej då! Ciao!